ingen tidsålder då varje familj och samhälle var mer eller mindre isolerat var bristen på kommunikationsmedel särskilt brännande. Det blev till exempel ofred i landet, vårdkartarnas flammande signaler och budkavlen som bars från man till man, från gård till gård för att förmedla nyheter. Några århundraden senare var den ridande stenbock Kuril som i brinnande galopp sträckte över landet med nyheter. Det här var ett slags optisk telegraf som infördes i Sverige omkring 1790. En mängd stationer av den här typen restes på ett avstånd av ungefär 1,5 mil från varandra. I en kikare uppfattade signalen från föregående station. Signalen som egentligen var en siffra fanns registrerad i en kortbok och skickades vidare. Det ser inte ut att gå så fort, men ett sådant tecken kunde klara linjen Gävle-Stockholm på en absolut rekordtid av 4 minuter. Men så kom elektriciteten och blandade sig i leken, och då blev det fråga om sekunder. Här är en så kallad dikare-telegraf som bland andra järnvägen använde till för omkring 100 år sedan. Här har vi den gamla hederliga måseapparaten som än idag tickar på järnvägs- och telegrafstationer. Men så kom då Guglielmo Marconi. Den man som i sin uppfinning den trådlösa telegrafen plötsligt ställde alla tidigare begrepp om telegrafi på huvudet. 1895 nådde han sina första positiva resultat, och denna Marconi-station som uppmonterades i Cornwall, England, skulle bli en historisk klass. Härifrån sändes den 12 december 1901 bokstaven S på mors och uppfångades av en provisorisk station på Newfoundland av Marconi. Därmed var den största triumfen vunnen. Man hade telegraferat över Atlanten. Men Marconi arbetade vidare. Nu var det den trådlösa telefonin som stod i förgrunden. 1922 var den saken klar. I det här huset residerade redan då Svenska Radioaktiebolaget sedan 1920, och genom sina förbindelser med Marconis engelska företag kunde det redan 1922 introducera rundradion i Sverige. En provisorisk sändare ordnades för att stimulera radiointresset, och i den samtida film ser vi här några bilder från anläggningarna. Här är ett sändaraggregat. Och här är hallåmannen, nuvarande försäljningschefen i radiobolaget, herr Hjalmar Karlsson, i mikrofonförstärkaren. Det här är mikrofonen. Att i Arkadien sjöng Torsten Lennartsson. Och kapten Åke Gösta Bratt anmälde själv sina nummer innan han satte sig ner vid flygeln ensam. Eller tillsammans med Erhard Skog, som också var en av tidens radiofärnor. Radioflugan grep omkring sig. Radioamatören blev dagens hjälte. Inte bara inom den trängre familjeringen. Nej, hans namn nämndes med aktning inom hela bekantskapskretsen, som gärna skröt med: jag känner en som har en bekant som känner en som jag. Låt oss inte löpa linan ut, utan nöja oss med att konstatera att de mest vidlyftiga konstruktioner såg dagens ljus under denna period, och att många förtvivlade ljusmoder plötsligt upptäckte att det fattades delar både i symaskinen och dammsugan. Trots detta händer det att man fick höra ett hallå, hallå, detta är ju Svenska Radiobolagets försöksstation. Men det behövdes inte bara utsändningar, det behövdes också apparater, och även här var Radiola tidigt ute. Här är den första M15 från julen 1922. Trots utförliga bruksanvisningar rådde ofta den mest häpnadsväckande okunnighet om hur apparaten skulle användas. Detta är berättelsen om mannen som saknade vattenledning, men som fann upp sin egen metod för att jorda apparaten.
Hans hustru övergav honom sedan hon bränt 698 322 baljor vatten för jordning. Här i M24. Och här i M25, som enligt reklamen inte kunde bli omodern. Om någon ny förbättring göras, så var det bara att byta ut föråldrade delar. Så småningom började principen för radiomottagning bli känd inom alla läger. Kristallapparaternas enkla konstruktion gav även de yngsta en chans, vilket alltså oftast kom en stolt fader att utrista. Det märks vem han brås på. Inte hördes det väl mycket, och dessa hemmagjorda apparater blev ganska onödiga när Svenska Radiobolaget släppte ut sina billiga kristallapparater. Det var omväxlande program man bjöd på. Här kommer musik från Kling. En programpunkt som hade en obehaglig benägenhet att skapa sådana här situationer. Snart kom emellertid de första högtalarna och befriade oss från blomkålsöron och andra likartade åkommor. Men vilka magiska föreställningar man ännu hade om radion förråder denna lilla episod som grundar sig på en äldre dams förfrågan till radiochefen om den som talade i radion kunde se vad hon hade för sig när radion stod på. Med apparaterna och sändarna utvecklades också programmen och Nils Grevillius och radioorkestern med Åke Wallgren som solist var höjdpunkten för tusentals musikälskare över hela landet. Om inte, för det fanns många om inte batterierna krånglade. Det fanns ju inga nätanslutna apparater på den tiden och när skulle batteriet ta slut om inte just under den mest spännande programpunkten. Undra på att det luktade svavel sådana gånger. Men redan 1928 kom den här nätanslutna modellen HLM som kunde kopplas direkt till väggkontakten. Och det dröjde inte många år förrän tiden var mogen för nästa stora uppfinning, kortvågen. Radiolas modell 343 såg ut så här. Men det är inte bara på mottagare Svenska Radiobolaget har satt in sina krafter, utan också i fråga om sändarestationer. Flera av våra storsändare är helt eller delvis uppförda med Svenska Radiobolaget och Marconis material. Ett annat område är flyget som behöver särskilda typer av radioaggregat. Radiostationen på flygfältet står i permanent förbindelse med maskinerna och genom den finrika radiopejlingen kan planets telegrafist få positionen fastställd, något som under dimma och dålig sikt är av oerhörd betydelse för säkerheten. På liknande sätt förhåller det sig med radion och sjöfarten. Genom speciella kuststationer som uppförts för detta ändamål behöver en båt aldrig släppa kontakten med land. Väderleksrapporten varnar för hotande oväder som före radions tid kunde komma som en tjuv om natten och överraska en fullkomligt oförberedd besättning. Skulle ändå en katastrof hotas så ger radion den förvissningen att man inte behöver bli utan hjälp. Radiovågorna trotsar alla oväder, besegrar alla avstånd och från kuststationer och andra båtar skyndar undsättning till. Kraven på utsändare och mottagare ökas för varje dag. Radiolas konstruktörer arbetar oförtrutet vidare på radioteknikens fullkomnande och omfattande och välorganiserat produktionsmaskineri förverkligar deras idéer. Thank you.
Genom sitt ständiga samarbete med telefonaktiebolaget LM Ericsson har också Svenska Radiobolaget ett gott handikapp före andra företag. LM Ericssons erfarenheter och världsberömda produkter på det elektrotekniska området utgör bara det en borgen för radiolapparaterna. Nu kommer de olika proven och här gäller det spolarna. Och här kontrolleras att våglängderna stämmer med stationsnamnen. Sedan hamnar det färdiga satiet i sin låda och innan apparaten fraktas ut i lagret undergår den nu ett sista genomgående prov i det speciella provrummet. Så står slutligen Radiolas jubileumsserie, resultatet av 20 års intensivt arbete färdigt att tas i bruk. Och alla som lyssnar till den kan glädjas åt dess vackra ljud, den bekväma körställningen, det fristående ljudet och den fulländade kortvågen, där all världens stämmor mötas. Ryssland. Ungern. Spanien. England. Frankrike. Italien. Japan. Amerika. Thank you.